familjen ska få välja min dräkt. Alltså jag trodde verkligen inte att det skulle bli så här bra. Oj. Så är det Halloween! Och vi har plockat fram Halloween-lådan. Yes! Här finns grejer som vi har haft föregående år. Till exempel här är ju Almas kostym från förra året. Ja. Det finns hemmagjort pynt. Ja. Som vi har gjort i skolan och hemma. Ja. Smink och hårfärger. Och råttor. Ja. Ja, den där måste vi köpa batterier till. Det där är en radiostyrd råtta, säger man så. Ja, en radiostyrd råtta. Kolla den här då. Vi måste ta bort den. Plasten. Ja, men precis. Det här är ju dekoration som vi faktiskt aldrig hängt upp på Halloween. Så tänkte att vi ska göra i år. Det är en tavla med en zombie. Ser man? Ja. Kanske. Jag vet inte om tittarna ser. Jo, men det syns. Det blir typ en så här dödskalle. Ja, när man går förbi den så ändrar den liksom. Ja. Nu ser de bara en stor svart fyrkant. Ja, men det blir spännande. Ja. Men, det har ju hänt något i år. Mm. Mm. Ja, tyvärr så har våra dräktmasker. Våra dräkter har inte kommit fram. Men för mig är det masken som inte har kommit fram. Här är min dräkt. Vi gjorde en beställning online. Ja. Som inte har kommit. Det skulle komma 3 paket. Ja. Och det kom 2. Pyttesmå. Ja. Men en i familjen hade tur. Och fick alla sina grejer. Yay! Ska vi visa? Ja. Jag fick min alien-dräkt. Den ville du ha i år. Till den Halloween. Det är liksom alien, så det ser ut som att den bär den på axlarna. Och sen så det är beställde du ju även Edward Scissorhands kalender. Ja, de är coola. Så Harry är redo att visa sin outfit för er. Ja, men vi andra är inte det. Nej, inte just, men vi kommer bli i videon, eller hur? Ja. Vi börjar med Harrys då. Stay tuned. Yeah! Ska jag sätta på mig? Ja! Axel, du får nog hjälpa till. Ja, självklart. Det är det jag ska göra här. Det ser ut som en IKEA-påse. Ja, det ser ut som en matkasse. Oj, gud. Vilken hatt. Nu ska vi se här. Den här ska ju ha en fläkt i sig, den här dräkten. Så nu har jag monterat den här. Sen så ska vi ha ett litet batteripack. Vi ska se om den funkar. Ja, men visst. Kolla, så har man en liten påse där. Ja, men det blir bra. Okej, nu ska du kliva i den här alien-gubben då. Det här är första gången vi har en upplåsbar direkt till Halloween. Det är ganska kul. Jag har aldrig testat förut. Nej. Kusin hade ju en liknande ett år. Med så här bebis som bara den. Fast den var inte upplåsbar. Ja, men den var jättekul. Den var jätterolig. Och sen så gick vi ju till Gröna Lund på Halloween. Och det var jätteroligt när vi åkte karuseller. Just det. Hans bebis blev så pressad. Ja. Så. Oj! Är det tajt? Är det okej? Jag kan inte se något. Ser det dumt ut? Vilken kort växt! Vilken kort alien! Den är ju jätteliten! Nej, vänta! Vad gör du? Akta! Vad gör du? Hjälp mig! Alltså, den är faktiskt rolig. Den är faktiskt kul. Alltså, man skulle kunna tro att det är kväll. Men det är mitt på dagen. Men kolla Halloween-vädret vi har. Ja, det är spöregn. Mm. Laura är på dagis. Och Alma och Harry har studiedag. Och då tänkte vi passa på. Och vi har ställt upp den här för att vi ska ju filma här på golvet. När vi klär ut oss. Ja, oh, men
men vi måste ha något att klä ut oss till. Ja. Men hur? Ja. Det andra. Mm. Men vi har en lösning på det. Ja. Det finns en maskeradbutik här i närheten. Maskeria. Yay! Yes. Vill ni gå dit nu? Ja! Let's go! Varsågod. Tackar. Det finns så himla mycket grejer här, liksom. Man vet inte riktigt var man ska börja. Kolla den här. Ja, jag vet, jag bara väntar på att den ska säga något. Och här har vi en gammal mormor. Ja, verkligen. Vad har hänt med dina axlar? De är också ganska spooky. Vad letar du efter, Alma? Alltså, jag har en så här... Alltså, jag vill vara clown. Så jag har, lite, jag har liksom hittat en så här bra så här inspo på Google. Och sen så... så jag behöver köpa lite grejer för det. Liksom, för min sminkning. Ja, du ska sminka dig? Ja, ja, precis, precis. Och så kanske lite grejer till dräkten om jag hittar något. Bra. Det låter som du har en plan. Jag har ingen plan. Jag tänkte faktiskt att familjen ska få välja min dräkt. Jag har alltid valt den själv. Men nu har jag inga idéer. Men vi kommer hjälpa dig. Det ja. Kommer bli jättebra. Alltså här finns ju en clowndräkt. Men den var inte jättekul. Får man den där till? Vad tror du? Inte riktigt. Lite liten. Var tog Harry vägen? Mm. Jag tror han är där, ditåt. Vad gör du? Jag kollar på dräkter till Laura. Tror du att hon skulle gilla den där? Ja, hon gillar den här serien jättemycket. Den där var snövit också. Hon är ganska inne på prinsessor. Mm. Men alltså, det finns ju jättemycket dräkter till yngre barn här. Wow! Här borta då, på väggen. Gud. De är typ life-sized. Mormor kunde skratta! Är hemma från Maskarilja och nu ska jag göra något som jag frågade er om ni ville se och jättemånga av er svarade ja. Så nu ska jag göra min egen Halloween-sminkning. Då filmar jag från det här hållet. Ja. För att det ska visa vad du har för någonting, för det ser man ju inte i den kameran. Nej, precis. Så jag har min lilla typ så här Halloween-sminkningspalett. Ja, men precis, en sån här Saru. Mm. Ja. Fejkblod, kanske. Lite såhär vatten, för att det är typ såhär vattenfärg och sånt för ansiktet. Och penslar. Mm. Och så har du ställt upp en liten spegel, och så kameran. Mm.
Ja. Kör igång, varsågod. Yes, okej. Okay. Vad ska jag titta? Okay. Så jag tänkte börja med att göra liksom en liten så här blekare bas. Men jag kommer inte göra det så här helt vitt för att det kan se lite buckligt och konstigt ut. Så jag kommer liksom bara... Jag vet inte hur man gör det här. Alltså jag är verkligen inte så bra på det här. För det är första gången och jag bara kör lite. Det blev rosa. Och kolla! Den var lite smutsig. Den var lite smutsig. Ah, ja. Som tur har jag våtservetter. Så det är okej. Yes. Okej. Okay. Jag får bara avoida det. Så. Kör igen. Nu har jag en hyfsat blek bas. Så nu tänkte jag göra liksom som två streck på ögonen. Så här clownstreck och en mun. Så. Yes, vi kör igång. Så, jag tar lite röd färg. Och så bara, jag tänker, borde jag börja under ögat eller över ögat? Det spelar nog inte så stor roll. Klara att göra det här på en skolmorgon. För vi är ju så här Halloween i skolan. Det kommer så svårt. Jag kommer behöva vakna typ klockan 4. Okej. Okay. Det här ögat var faktiskt lättare. Så här. Jag bara, ooh. Ooh. Okej, vi börjar med munnen. Väldigt skrikröda läppar liksom. Typ. Den blir bara längre och längre. Oh, ja, jag struntar i det. I'm too sexy tico. Vad säger du? Vi har varit och hämtat Laura på dagis. Kom precis hem. Mutar henne med lite mango för att få henne att släppa pacifier. Jag vågar inte säga det på svenska. Och inte på portugisiska heller. Nej. Är det gott? Ja. Men du har ju en egen sked. Alltså jag trodde verkligen inte att det skulle bli så här bra. Jag blev faktiskt väldigt nöjd. Nu kan ni komma och titta! Jag undrar hur Laura kommer reagera. Hon kanske blir lite rädd. Fast hon vet ju att det är jag. Oj, kom. Det var lite löskigt. Oh. Hej, wow. Det är bara jag. Det är bara Alma. Ja. Vad tycker ni? Det är jätteläskigt. Tack. Ja, det är jättelövligt. Men en present! Ja, vi har en present till dig. Vi har fixat en direkt till dig. En häxklänning. Ja, precis en sån som du ville ha. Present! Vill du prova den? Ska vi inte alla prova våra dräkter nu då? Jo. Ja! Det ska vi göra. Ja. Thank you.
släktfotot på väggen. Harry har ju återanvänt din gamla mask. Jag vet. Det blev jättebra. Ja, det blev bra. Vi var tvungna att liksom häfta ihop munnen här lite grann för att den inte skulle liksom trilla ner. Kärnan. Men det var bra att du fick vara spooky också och inte bara rolig. Ja, och kolla. Ja. Jag menar, jag ja. Och alltså den här dräkten tycker jag var ett speciellt val. Jag har ju redan varit gycklare en gång. Men du gör det så bra som gycklare, så det var därför vi valde det. Ja. Alltså jag tycker däremot att masken jag köpte, alltså det är väl en man, eller? Ja. Det blev så, och sen med den här munnen. Nej, jag tycker den är jätterolig, den passade dig perfekt. Men alltså pris för gulligast dräkt går till Laura! Är du trött? Ja, våran lilla häxa har blivit trötter. Det tar på krafterna att spöka. Det gör det verkligen. Vi kommer att fortsätta pynta huset i nästa video, för vi ska ju ha en Halloweenfest! Yay! Yes, för alla våra vänner här nere. Åh, oh, det kan bli läskigt. Det kan bli läskigt. Alla ska vara utklädda. Och kul. Vi brukar nog få det som dagens fråga, vad vi ska göra på Halloween. Och i år blir det party här. Ja, jajamän. Och sen, en till grej innan vi säger hej då. Almas sminkning. Ja, hela den liksom oklippt finns, kommer finnas på min kanal. Ja, för i den här videon ser den ju lite mer. Men en längre version finns på The Swedish Alma-kanalen. Ja, kolla in den om ni är intresserade. Alltså du-du-du-du-dum, alltså att den är ihopklippt så att den går, det går mycket snabbare. Precis så, det förstod ni väl. Kanske det. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra.